Framförallt så har vi haft väldigt, väldigt trångt då vi har blivit stora på marknaden. Att få komma till den här nya fina lokalen har ju både gjort det lättare för oss som medarbetare men även för kunder att hitta nya artiklar hos oss. Väldigt mycket positivt. De har mer känsla utav en gross i den här nya lokalen. Mer att få välja på. Framförallt så har vi inte haft så mycket utrymme. Och nu kan vi tillhandahålla de varorna här hemma med det lager vi har. Just att det är så otroligt ljust och härligt här inne. Att man kan se lokalen i ett helt annat perspektiv än vi har gjort tidigare. Ja, men framförallt så gör ju belysningen sitt när den reflekterar på alla våra varor som är väldigt mycket färgintryck. Och då kommer de fram ännu mera. Och absolut. Att vi också får den lilla extra energin att kunna vara mer positiva och hjälpsamma mot våra kunder. Man kan inte önska sig mer än om man jämför med vad vi har haft tidigare. Men det finns ju alltid saker och ting som man kan göra bättre för kunden. Det är de vi ska lyssna på och sen anpassa oss.